Är det här en match eller? Är det här en match? Är det här en match? Jag kommenterar redan ju. Kör vänster, ta lite höger, backa in, använd kameran, sen på ljuden. Oj Alessandro, nu trivs du va? Ja. Vi sänder direkt från Tomtebogatan. Här har Rankan Farmstor växt upp och Tommy Engstrand va? Ja. Hasse Lindgren lite längre ner där borta har han berättat. Hasse Lindgren var det väl? Färsbland ännu längre bort däråt säger Holmgren. Nej, han är från Jakobsberg. Jakobsberg, det är ju en bit härifrån. Ja, det känner jag till väl. Ja, där har du växt upp. Ja. Var det inte Spånga? Nej. Nej, det... Det var fotbollslaget Spånga. Fotbollslaget Spånga. Junior-SM. Ja, DM. DM har det blivit! DM, det är sådana där de man har på Instagram, det är DM. Vi slog ju Åsa, vi slog alltid Åsa och Lerkil. DM, vi slog alltid Åsa i på Lerkil. Bort. Det verkar vara smått här va? Ja, men... Vad fan? Allt med? Hallå, hallå, hallå? Tjena, Kino. Senare. Hej Niklas, hej. Tack för senast, Gio. Ja, det var det. Vi är inom Pingis landslaget kör hårda regler. Ni är faktiskt lite sena. Ja. 16.00 skulle vara här. Ja, men vi håller på att spela in på vägen. Spela in hela vägen. Är du ding eller? Ja, vad vill du? Är du dyr då? Du spelar tre gånger på 20 år, tror jag. Ja, men ändå är det plus på ticka. Senast, det är ett jävla... Senast vill jag kasta en sönder i racket i väggen och skylla på att du har druckit 7 öl dagen innan. Ja. Ja, du ska ut och snacka. Varenda gång det ringer 2.45 så vi ser vem du ska. Vad fan är det nu? 2.45? Jag brukar förmedla det vid 5.00. Nej, då har han lagt ner det. Då är whiskyflaskan slut. Den öppnas 2.30 där. Så jag tar den slut vid 5.00. Det är faktiskt så att Glenn har sagt att han har bättre bordtennis än i fotboll. Ja, det var de andra som sa det. Ja, ja. Det var då jag blev irriterad. Låt dem få spela juniorerna, kom de in. Varmt välkomna till Donick Davis Cup 2020. Tack. Då undrar ni alla, varför är vi här nu? Normalt sett så har vi en minipingisturnering här då det kryllar av folk. Men idag, det är lite speciella tider som vi alla vet. Och då tänkte vi att då ska vi dra ihop en Davis Cup istället. Och varför inte blanda ihop två och de mest begåvade bordtennisspelare genom alla tider, men också de två mest begåvade bordtennisspelare genom alla tider. Glenn Strömberg, Niklas Holmgren, Mikael Äpplet Appelgren och Gio Wallner. Donick Davis Cup 2020 och jag står här med Gio Wallner och Niklas Holmgren som ska möta Mikael Äpplet Appelgren och Glenn Strömberg. Vad tror ni här nu då? Hur kommer det gå? Ja, vi är yngre, det kan vi konstatera. Vi är yngre. Både jag och yngre. Är betydligt yngre. Tyngre också. Kanske tyngre också, ja. Yngre och tyngre. Ja, det är vi. Ja. Erfarenheter av minipingis tidigare? Ja, lite har jag puttat. Men jag menar, lite så... Ja, lite. Jag står här med Glenn Strömberg och Mikael Äpplet Appelgren som då ska möta Gio Wallner och Niklas Holmgren. Tankar, känslor inför detta? Vilka är det? Ja, jag vet vilka de är. Ja, du har och därför har jag kollat upp dem lite. Och det stora ämnet idag, det är ganska enkelt. Det är talang mot kraft. Kraften är där och talangen är här. Får se hur långt det räcker idag. Jag såg i värmningen så det bra. Nej, så bra. Men nyckelmatchen är... Ja, tack Gio. Nyckelmatchen är dubbel. Nyckelmatchen är dubbel plus du mot Äpplet och jag mot Glenn. Ja. Jag slår Glenn och Gio slår Äpplet. Det är där. Sen får vi... Som jag torskar mot Äpplet, det skäms igen. Dubben kan bli lite avgörande. Den är avgörande. Den är jätteviktig. Vikten är... Men jag tror inte helt bort mot Äpplet. Nej. Glenn vet man ju inte. Glenn är nog lite nervös också. Glenn, du går emot Gio Wallner. Match nummer 2. Det känns som en ganska svår match efter 20 år utan att ha spelat va? För han har ju spelat lite mer ändå va? Äpplet, du går ju mot Niklas Holmgren i första matchen. Ja. Och han har ju också dessutom 5 poäng i handicap. Hur känner du för det? Ja, jag har ju sett han i hallen ganska ofta. Han är där och skriker lika mycket som jag är på tv. Så att jag får väl sätta i öronproppen här och koncentrera mig om jag ska kunna ta hem det här. Men ja, vi får se, det kommer bli hårt. Sen kommer ju en viktig dubbel också. Har ni tankar, taktiken för det? Och nu har ni spelat ihop lite grann där och så. Vi har mest snackat faktiskt. Ja. Jag har snackat uppåt. Men det är som Glenn säger, talangen är på vår sida. Och sen har vi en vänster, en högerhänt va? Och två kolosser som spelar högerhänt bara. Det kan ju inte gå fel va? Vi kommer flytta er bättre där. Ja. Och vad tror ni? Utgången, vad blir det? 3-1 till oss. Håller man. Ja. Ja, det är inte fotboll.
Bra, lycka till grabbar. Tack, tack, tack. Kör vi. Niklas är bra, titta. Ja, men vad är det för jävla kantbollar igen? Oh. Men du får inte bara bolla, Niklas får ju slå något slag. Maskinen från Huddinge. Nej, från Söder. Ja, vi kallar det Huddinge. Ni har bott där, Majtan, i 40-50 år. Nej. Mycket bra. Ja, jag såg det du, precis. Men det behövs nya nu, ser jag, för de ser lite slitna ut. Ja, jag har haft dem när onykter också. Ja, det... Du menar att du har dem varje dag? Sover de här då? Du måste ju chansa nu, Holmgren. Jag sa ju det att det är lite yngre, va? Lite orkar. Jag har varit lite jogga på morgonen. Tjockisarna kommer till slut. Det är bara en sak du behöver förbättra äpplet. Starten. Så det inte alltid står 8-0 liksom. Det är bara att köra på. Håll in munnen. Jag försöker få en par får den. Lite helt okej att sitta på kanten. Ja, i början, jag måste fortsätta. När man gör råd så här, det är bra om inte mosarna hör. Du har aldrig lyssnat på mig, så det är inget bra. Du är bara lite nervös nu. Nej! Oj, där satt den! Du sa ju det! Vi har bildbevis, sikta på kanten, sa Gio. Jag lyssnar på min coach. Du är jävligt dålig på att stötta efter. Nu är Epi skakad. 9-4. Lugn nu! Ja, jag måste lugna mig. Time out. Det är ganska mycket mot föransidan. Jag märkte när vi började bolla första gången, tänkte jag, han har spelat lite, tänkte jag. Så vi spelade honom för 2 år sedan i London. Men fan, bollningen var ju så att, vad fan har du hållit på med? Men så är det. Det kan vi... Vi fick en sista! Ta vara på chansen nu! Det är den enda chansen du kommer få i livet. Ja! Jag slog ett med tappen igen! Det är det största som har hänt mig! Vilken coachregel! Tack! Jag vill tacka min familj, jag vill tacka Donik, jag vill tacka Glenn Strömberg för att han är min coach framförallt. Jan-Ove Wallner. Kan man få en bättre coach här? Jag besätter mig. Åh, bra! Bra, bra, bra! Oj, oj, oj! Oss! Ja, tack så bra! Hallå! Ja, vad fan? Har du en tur nu igen, eller? Ja, det är bra, Gio! Du, men han lever som han lär. Han sa till mig att spela på kanten, va? Men varför börjar du skära nu? Nej, det är en ny taktik. Du gillar att du är. Det är lättare att bolla om du... Nej! Jag skulle skära ner den där. Jävlar, fick han skruv den jäveln där? Ja, det är mitt egna rack, för fan. Det är inoljat. Det är ändå bra. Det är ändå bra. Ja, men egentligen så... Det ligger ju bara... Nej. Det är time out. Du har ju röskat för att man lägger bra. Han kan spela. Fan, vad det andas. Oj, ja. Du har sett boll! Nej, jag har sett boll! Du är för snäll mot dem, Io. Fan, jag fick ju nack. Har vi någon matchlekare? Jag vill leka där. Ja, men kylspel kan vara med. Ja, men sluta med de jävla kantbollarna med 10-9! Ja, men du pratar med den som servar liksom. Det är domaren som nu. Fint. Men det, fan kan den gå ut en centimeter varje gång. Yes. Det är blåsten. Hej, det är Jannes jacka. Ja, men jag får inte missa. Jag vet hur det går där. Det är kort bord. Vill du ha lite sån här lugnande? Tyst! Nej, men sluta! Alltså, han är helt galen. Och det här blir ju så jobbigt när han... Och så ett hand. Ah!
Ja, det jag säger, jag spelar inte med honom utan vittnen alltså. Jag har gjort det i England på någon pub. Tack! Härligt. Ja, bra, bra Glenn. Det är repris på EM-finalen i Budapest 1982. Är du nervös? Ja, jag hade varit nervösare faktiskt. Det var ju fruktansvärt nervöst då, men det här är fan värre måste jag säga. Gio, när du tänker på den finalen, vad kommer det för känslor då? Att jag var jätteung. Och Äpple är jätteung. Men! Nu har jag kan ju faktiskt spela rätt avslappnat här. Vi har ju 7-4 innan det här. Så tar jag ett set så avgör du mot gränsen. Men jag vinner 3-0 så det står 7-7 så det blir avgörande det här nu. Ja, lycka till båda två. Ja, tack. Ja, vem är favoriten? Ja. Gio Bäcken. Efter Bäcken är en högre mot en vänsterhänt. Vet du, är han nervös? Är det det som spökar nu? Gio ut efter revansch. Titta vad snyggt. Åh vad snyggt. Nej, han orkar inte. Nu kommer den, jag fick tillbaka skruven. 4-2 Wallner. Blir. Nu är det prestige i bollen. Nu har den gått så länge. Och så är det en. Och så är det loop. Och så är det ut. Oj, vilken upphämtning. Oj, det är 5-5. Det är prestige. Det är prestigekamerorna här i minipingis. Vem är bäst i Sverige i minipingis? Forehand. Ser du det? Här kommer den. Oj, nu. Nu. Oj. Nej! Nu är det nerver. Och forehanden lyser med sin frånvaro till Wallner ännu en gång. Där kommer den lite grann. Men har Äpplet vad feg han blir. Oj. Han vågar inte slå på den. Hela Kina skakar. Han vågar inte slå på den längre. Äpplet vinner över Gio Wallner. Har ni hört på maken? Har ni hört sången? Det hade inte hänt sen 82 i Budapest. Forehanden som försvann. Forehanden som försvann. Bra! Det är taktiken igen! Nedkant. Jag är van natur i allt. Det här finns. Bra! Tur! Han är värd. Oj! Det är medvinnen ju. Nej, för skämt, nu vabbar. Jag kommer inte missa en boll i. Nu får vi göra. Men jag skadar igen. 7 lika, tredje avgörelse. Vad fan flinar du åt i skallen? Nej, pingpong. Skallen. Käften nobbar inte. Den nätet där, den har suttit här ute en meter. Jag ville kolla vad du hade för skor. Trotsen kan dots nätbolla. De behövde det. Grattis, var ni värda. Grattis. Jag har spelat 3 gånger på 20 år. Och han spelar 3 gånger i veckan sen 3 år tillbaks. Ja, men du har plus match! Du har ju världens bästa backhanden. Ni är fortfarande instruktionsfilm i Svenska Bordsförbundet. Kan du visa backhanden utan boll? Han är doktor, för han pratar så mycket. Han kommer ju att svälja bollen. Kommer han här? Hur ser backhanden ut? Ja, men du sväljer ju bara. Munnen är öppen hela tiden. Spela. Dagens boll! Det är alltid något har vunnit dagens boll. Du har en tår där, är du ledsen? Ja, men det är mitt öga. Kronisk inflammation. Han kan gå ut. Nej, som Björn Borg, jag ser inte ett ord. Jag ser inget. 6-2. Nej, men sluta!
Men fan att de går det där halvmitten ut! Jag ska ta bollen. Ja, men titta på nät för den här tiden! Det var ju du som hade nät, Rulland. Ja, men du fick ju tillbaka så snurrigt. Vi tar en liten. Ja. 10 ja. Går det säkert ställe. Ja, ja. Det tar vi. Vi tackar för det. Grattis. Hörrni, jag vill utbringa en skål och stort tack för att ni kunde hjälpa till med Donick Davis Cup som det blev nu när den minipingisturneringen blir inställd. Stort tack för att ni kom, Glenn, Äpplet, Jo, Niklas, att ni ställde upp på det här. Ja, jag ville bara tacka för att den finaste backen under dagen att jag vann den här. Tack, tack. Det var nära det där. Körde ut tassen. Ja, bra. Och så tackar vi också Capri Nuve som har öppnat upp dörrarna för oss under den här. Wow! Att vi åkte hit dagen innan och tränade lite var bra för det var oss. Bra. Men tack snälla att du fick komma in där. Och... Ja, tack för att vi fick komma in och träna ett par timmar igår kväll. Du ser det. Du ser det. Det är varför. Det är så länge sedan de har hållit på idrotta. Och du och jag var ju de var på att de var tyngre. Och då är det helt rätt det jag sa innan. Talang var en sak, träning och kraft var en annan. Och då hade jag rätt. Oj! Säg något vackert på italienska, Glenn. Säg något vackert. No, che cazzo fossa Juve? Oh no, alla grande, perfetto. Dopo puoi focaccia. La cacciatore, la salame, la bressaola. Quella piccante. La piccante spinata e un bel prosciutto e parmigiano. Hörrni, hörrni, vi har så trevligt att vi har mycket att prata om. Glenn, han pratar hela tiden om intressanta saker, om pingis och så. Är ni vänner nu eller? Ja, vi är vänner. Jag är... Ni är vänner nu eller? Vi är alltid vänner. Ja, menar du det? Ja. Tack. Förutom när jag förlorar mot han i pingis. Andra benet. Andra benet.